Då är vi framme vid ärende 2 och det är hälso- och sjukvårdsnämndens verksamhetsplan för 2015 med årsbudget. Och regionstyrelsen föreslår regionfullmäktige besluta att fastställa hälso- och sjukvårdsnämndens verksamhetsplan och budget för 2015. Och jag lämnar ordet fritt och först ut som har begärt ordet är Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna, och efter honom Fredrik Sjöstrand, Moderaterna. Varsågod Kristoffer. Tack så mycket. Jag vill börja med att yrka bifall till regionstyrelsens förslag. Jag ska lite kort bara på samma sätt som Margareta berätta om några saker som jag tycker är viktiga i nämndens verksamhetsplan. För det första så har vi ett nytt utskott för uppföljning. Det kommer vara en viktig strategi och en viktig del för oss att tydliggöra och förbättra uppföljningen under den här mandatperioden, det arbetet som kommer ske i det utskottet. Jag ska också poängtera och vill också lyfta upp vår ambition att utveckla behovsstyrningsprocessen för att se till att vi fördelar resurserna på ett så bra och effektivt sätt som möjligt så att de kommer de allra mest sjuka till del och så att vi har en transparens och en öppenhet i det arbetet i nämnden. Jag vill också, nu när vi har blivit region, det är ingen nyhet för hälso- och sjukvårdsnämnden. Men vi ska se till att förbättra samverkan med kommunerna under den här mandatperioden. Vi har ett nytt strategiskt samverkansorgan som redan har börjat jobba och som kommer se till att vi kan bygga en bra vård- och omsorgsväv för våra invånare här i Östergötland och se till att vi får ut mesta möjliga nytta av våra skattepengar, men också se till att man kan känna sig trygg i att få både vård och omsorg i Östergötland. När man läser igenom den här verksamhetsplanen så finns det en sak som har förändrats ganska mycket mot hur den såg ut förut. Och det handlar om hur vi har delat upp tillgängligheten. Förut har tillgänglighet varit ett stycke. Nu har vi tyckt att det har varit viktigt att poängtera tillgängligheten av många olika delar och därför delat upp dem på flera stycken. Dels för att tydliggöra vilka delar av tillgängligheten som har vilken typ av krav, men också för att visa att det är en väldigt viktig del av den här koalitionens politik under den här mandatperioden. Utan att förhäva mig allt för mycket så är vår ambition att se till att vården i Östergötland blir mer jämlik och att hälsan blir mer jämlikt fördelad. Det kommer också vara ett viktigt område som ni också ser att vi har lyft upp. Nu på slutet här efter debaclet på nationell nivå med riksdagen och hur regeringen ska se ut och vilken budget som ska gälla, så har ju nu staten och SKL kommit överens om hur cancersjukvården ska utvecklas de kommande åren. En viktig del av det kommer vara standardiserade vårdförlopp. Det kommer också vara en viktig del i vårt arbete för oss till att förbättra och utveckla cancersjukvården här i Östergötland och i vår sjukvårdsregion. Så cancersjukvården kommer också vara ett sådant område där vi kommer lägga mycket kraft och energi under det här året och förhoppningsvis under hela mandatperioden. Och att vi kan visa förbättrade resultat och standardiserade vårdförlopp som du så fint heter. Tack. Tack så mycket. Och då är ordet begärt av Fredrik Sjöstrand, Moderaterna, och efter honom Elin Petersson, Sverigedemokraterna. Varsågod Fredrik. Tack så mycket ordförande. Och jag tänkte inte vara långrandig utan jag tänkte börja med att uttrycka bifall till regionstyrelsens förslag. Men vi kommer också på den här punkten att vilja lägga den protokollsanteckning som vi hade med i hälso- och sjukvårdsnämnden och i regionstyrelsen. Därför att det var ju som redan framgått så hade ju Moderaterna och Kristdemokraterna ett alternativt förslag till finansplan med en del kompletterande uppdrag. Framförallt kring tillgänglighet och kring att utveckla äldrecentraler inom på vårdcentralerna. Men också det som lite Kristoffer var inne på, utveckla samverkan med kommunerna. Så med den protokollsanteckningen så yrkar jag bifall till styrelsens förslag. Tack, och då är ordet begärt av Elin Petersson, Sverigedemokraterna. Varsågod Elin. Tack för ordet. Sverigedemokraterna röstade ju den 25 november 2014 emot den strategiska inriktningen och finansplan för perioden 2015-2017, framtagen av majoriteten. När det kommer till hälso- och sjukvårdsnämndens verksamhetsplan för 2015 finns det flera bra satsningar som vi stödjer och ser positivt till. Till exempel satsningarna på psykiatrisk vård och cancervård. Vi stödjer att tillgängligheten ska förbättras och att alla som är i behov av vård ska få den vård de behöver. Det vi inte kan ställa oss bakom är att personer som vistas illegalt i Sverige ska få samma vård som de svenska medborgarna utan att betala för den. Vi svenska medborgare betalar skatt och har därför rätt till den vård vi söker i Sverige. Enligt EU-kommissionen ska personer
som kommer hit och får vård i Sverige bekostar den själva och sedan söker ersättning i sitt eget land. Så är det inte längre i Östergötland. I Östergötland ska den och skötska skattebetalarna betala för tillståndslösas vård. Vi vill inte neka personer vård. Det handlar om att allt har en slutsumma och vi är inte villiga att lägga den slutsumman på våra svenska skattebetalares bord. Pengarna måste tas någonstans ifrån och frågan är vart ska de tas ifrån? Hur ska vård till samma villkor för alla oavsett medborgarskap förbättra vården i Östergötland? Vi sverigedemokrater ifrågasätter hur det ens är möjligt att fastställa en budget för Östergötlands sjukvård när de nya riktlinjerna för de tillståndslösa inte ska följas upp ekonomiskt. Vid förra fullmäktigesammanträdet pratades det om att det inte var en ekonomisk fråga utan en moralisk och etisk fråga. Vi sverigedemokraterna anser att det är moraliskt fel mot de svenska skattebetalarna att inte ens följa upp vad detta kommer att kosta. Det är vår övertygelse om var övertygelse att det kommer drabba Östergötlands sjukvård negativt. Vård kostar oavsett om man ser ut med moraliskt perspektiv eller inte. Istället för att prioritera svenska medborgarnas rätt till god vård väljer majoriteten istället att satsa på personer som vistas i landet illegalt. Denna hänsynslösa syn på östgötarnas sjukvårdpengar, denna hänsynslösa felprioritering är något vi i Sverigedemokraterna inte kan ställa upp på. Det är moraliskt fel mot östgötarna och mot Östergötland. Därför lägger vi ner våra röster idag. Har en protokollsanteckning. Tack. Ja, vi ska bara... Ja, tack. Då är replik begärt utav först Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna, och sen Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod, Kristoffer. Tack så mycket. Till att börja med så har du fel. Om ni hade gjort en prioritering av vart på senaste hälso- och sjukvårdsnämnden så hade du kunnat varit med och sett det beslut som vi gemensamt fattade om att vi ska följa upp det här beslutet för att se hur det har utvecklat sig fram till november i år. Den andra delen som handlar om hur man ser på andra människor. Den handlar om vad som är moraliskt rätt och inte. Den debatten hade vi förra gången och jag kan med enkelhet säga att du och jag landar i helt olika slutsatser om vad det som är moraliskt riktigt att göra mot våra medmänniskor och vad som är viktigast att värna i det här läget. Och utan att ta den debatten en gång till så ska jag säga att jag av hela mitt hjärta och hela min kropp upplever att du har väldigt mycket fel och att jag moraliskt känner att jag gör det som är rätt för mina medmänniskor och för även medborgarna i Östergötland för att de ska kunna gå rakryggade och känna att de har betalat delar av sin skatt för att se till att andra människor från andra länder som kommer bli medborgare här och som vistas här har ett drägligt liv. Och då är också replik begärt av Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod, Emil. Ja, ordförande, fullmäktigeledamöter. Det är ju lite beklämmande tycker jag att höra Sverigedemokraterna gång på gång stå här och tydligen vara så upprörda över att man ska leva upp till de grundläggande mänskliga rättigheterna som FN kritiserat Sverige för att inte göra när man inte har gett alla vård på lika villkor. Men det som jag hade gärna velat att Elin skulle reda ut det är som att man då säger sig att det här är ett moraliskt fel och att det är fel mot de skattebetalare som bor i Östergötland, de östgötska skattebetalarna. Alltså, vad är definitionen av en östgöt och en östgöt skattebetalare? Det skulle också vara intressant att om Sverigedemokraterna ändå kunde reda ut så att vi kan definiera ut vem som verkligen ska ha rätt till hälso- och sjukvård utan att behöva betala för det till någon självkostnadspris. Elin har ju försvunnit ner härifrån så att jag vet inte om hon har för avsikt att svara på det, men det tror jag skulle vara ett bra tydliggörande. För man betalar ju skatt på olika sätt och det finns ju ganska många som jag tror att liksom i någon slags sverigedemokratisk världsbild betraktas som östgötare av någon slags biologisk härkomst kanske, men som ändå inte betalar skatt och så vidare. Jag kanske inte får något svar. Och med det är det tomt på talarlistan.
och även slut på replikskiftet. Och jag frågar fullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det bara ett förslag till beslut, och det är regionstyrelsens förslag, och det är yrkat bifall på utav Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna, och Fredrik Sjöstrand, Moderaterna. Och då med det frågar jag om regionfullmäktige är redo att gå till beslut. Kan då regionfullmäktige besluta i enlighet med regionstyrelsens förslag? Och sen är det också inlämnat två protokollsanteckningar från Fredrik Sjöstrand, Moderaterna, och Elin Pettersson, Sverigedemokraterna. Jag godkänner att de får läggas.